Då har jag investerat i lite nya datorprylar här. Jag tänkte att vi börjar med moderkortet som är ett MSI Z97 SO2. Och det ska vara ett ganska avskalat moderkort som ska vara lite gaming-klassat. Så att så ser det ut i sin sån påse som man alltid får med. Ett svart moderkort med röda detaljer. Så här. Just portar och sånt här är lite avskalat, så man har valt att inte ha med fullt så många portar som på andra moderkort. Så här är ett visst antal USB och sånt, och så har man valt att ta bort och inte ha allt för mycket blaha, så att säga. Vidare sen kan vi ta processorn, som egentligen inte är så mycket att packa upp. Dessutom är de säkert så jäkla barnsäkra när det gäller att packa upp. Så det är ju nästan lite hopplöst att försöka få upp när man sitter så här. Klistermärke. Skitviktigt. Och sen så sitter ju processorn här uppe i en sån låda. Högst här uppe och gottar sig. Så ser den ut. Mycket pengar och jättelite grejer. Och sen så fläkten som man får till också till alla processorer. Sist men inte minst så kommer den stora och största prestandahöjningen, kan jag tänka mig, för mig. Ett nytt grafikkort, ett GeForce GTX 970 från Asus. Nvidia-kort som det ska väl vara helt okej, kan jag tänka mig, för dagens spel. Jag känner att anledningen till varför jag valde att uppgradera var för att jag saknar kraft i vissa spel. Så detta borde göra susen. Vi kör en liten fulöppning på den och bara sliter upp. En sån jobbig låda som man måste dra ut, som inte verkar vilja överhuvudtaget. Nej, vi får öppna här också. Det känns som man är jättesvag när man inte ens får upp en kartong. Guldtext. Vi snackar offsettryck. Låda i låda. Vad kan här vara? Instruktionsböcker kanske? Yes. Drivrutiner, sladdar. Bara hur man snabbt kommer igång med skitet. Och här under finns grafikkortet, längre än vad jag trodde faktiskt. Också i en sån här anti-start eller stötpåse eller vad de heter. Så ser det ut. Skitstort, men snyggt. Tuff baksida. Som är cleant grafikkort som förmodligen kommer passa jättebra tillsammans med moderkortet. Kan jag se dem tillsammans. Moderkort och sen så grafikkortet i här sen också. Så.
Snyggt. Prydligt. Sen så, sist men inte minst, så köpte jag faktiskt också en svinlång nätverkskabel. 50 cm lång. Nu ska jag gamea.